Och kunskapen är jätteviktigt där. Kunskap, det är inte gnosticism det här. En del som har ordet kunskap känner att nej, nu är det farligt med gnosticism. Men det där är inte. Gnosticism är en slags trosystem, en världsbild. Som den unga kyrkan fick brottas med också. Som ser kunskapen som vägen till frälsning. En slags elitism. Så det är inte det förstås. Kunskap är inte ont, det är gott. Gud vill att vi ska ha kunskap om honom. Jag tror att han säger genom profeten Hosea. Gud uttrycker det. Mitt folk går under i brist på kunskap. Och när vi drabbas av Guds storhet så händer det någonting med oss. Vi förstår vårt beroende av Gud. Att vi är högt älskade och aktade av Gud. Och det här ger oss då en glädje, en tacksamhet. Och vi får den här kraften. De här örnvingarna som Bibeln talar om. Att en enorm Gud bryr sig om oss. Det är stort. Och han längtar dessutom att, efter att du och jag ska söka honom av hela vårt hjärta. Han vill att vi ska få uppleva frihet på varje område i våra liv. Guds egenskaper hjälper oss att förstå saker och ting. Att Gud är oföränderlig och evig. Han är densamme. Israel hade i en tid, i en mycket svår tid, kanske deras svåraste tid, så de kände Gud som Abraham, Isak och Jakobs Gud, som de sa, patriarkernas Gud. Han hamnade om i slaveri i 400 år. Och det är klart, då tänker man kanske att Gud inte är så närvarande, utan man pratar om Abrahams Gud, Gud som var då för 400 år sedan. Och då uppenbarar sig Gud för Mose och säger att jag är inte den Gud som var, jag är. Det är hans namn. Jag är den jag är. Jag ber. Jag har alltid varit den jag kommer att vara. Ligger i betydelsen. Jag kan tycka att vi kan göra likadant ibland. Det är jätteviktigt att visst, det är bra att tänka på det som har varit. Vi kan tänka på Azusa Street och pingstväckelsen. Men det kan väl bli så att man tänker, ja, vad häftigt det Gud gjorde då. Eller på Jesusväckelsen på 60- och 70-talet. Eller förnyelsen på 90-talet. Eller förra veckan vad som hände. Eller igår. Men Gud är Gud idag. Väldigt viktigt. Han är den evige Guden som är idag. Mitt ibland oss. Det är ett perspektiv jag tror han vill att vi ska få grepp på. Jag tror väl att det är tid för oss att börja söka Gud, kanske mer intensivt, och meditera på hans egenskaper. Vi kan kolla på Jesaja 40, alltså när jag slog upp det där, Jesaja 40, sista versen där är ju så här: men det som hoppas på Herren får ny kraft. Det lyfter med vingar som örnar, och det skyndar iväg utan att mattas. Det färdas framåt utan att bli trötta. Då fortsätter det sen, det är kapitel 41, men egentligen så finns det inga kapitel. Det kom till på 1500-talet. I och för sig är vi praktiskt, men det fortsätter där uppmaningen. Vers 1, kapitel 41, vers 1. Var tysta inför mig, i kustlandet. Ja, låt folken hämta ny kraft. Hela 41, det är jättebra. Jag ska inte läsa hela det. Men var tysta inför mig, i kustlandet. Låt folken hämta styrka. Han säger något liknande. Han säger, bli stilla och besinna att jag är Gud. Gud vill att vi ska stanna upp och fokusera och läsa, studera och umgås med Gud och försöka förstå hans egenskaper, för det hjälper oss. Han vill hjälpa oss på det sättet. Jag tror att det är det Jesus är inne på när han säger, sök först Guds rike, hans rättfärdighet. Då kommer allt det andra sen. Guds rättfärdighet är ju en av Guds egenskaper som är väldigt viktiga att studera. Sök först Guds rike. Det är en prioriteringsordning som är väldigt viktig. Som vi behöver ta fast på. Nu är det så att vi har ju fått förmågan att söka Gud. Men det är väldigt viktigt att veta att det är för att Gud, han vill det. Han har uppenbarat sig för oss. Det är hans initiativet ligger hos Gud. Det är faktiskt så att det är Gud som söker oss.
Ni som har Jesaja uppslaget kan slå upp kapitel 61. Första versen bara där. Så uttrycker sig Gud så här? Nej. Jesaja 65 var det. Ja, han säger så här, och det här tar Paulus upp i ordet 10 också. Jag låter mig sökas av den som inte frågar efter mig. Jag låter mig finnas också av den som inte sökte mig. Till ett folk som inte åkallade mitt namn sa jag: här är jag. Här är jag. Det är vad Gud står och ropar till oss. Här är jag. Kom igen. Sök. Han har låtit sig finna, säger han. Hur då? Genom Jesus Kristus förstås. Som har uppenbarat vägen till Fadern. Vägen till det eviga livet. Genom tron på Jesus. Så vi kan säga som Paulus uttrycker det. O, vilket djup av rikedom och vishet och kunskap hos Gud. Amen. Nu ska vi tillbe Gud också.